Tjena mina vänner och välkommen till ett demo som har släppts till Hyrule Warriors och Age of Calamity som ska släppas den 20 november, jag är säker på. Det här demot kan man fortsätta på sen när själva spelet är släppt, men det här är för att man ska kunna känna av stilen i spelet och jag tänker att vi ska uppleva det tillsammans. Jag har bara hoppat in snabbt för att se det lite, för jag har kört en del Hyrule Warriors, det här Definitive Edition som släpptes från det gamla Wii U-spelet som släpptes på Switchen, så jag vet stilen, så jag kommer höja nivån till hard, inte very hard, men hard kan vi köra på. Men jag är så taggad på det här spelet på grund av storyn. Det är Lauren som heter, historien runt det, för det här handlar alltså om 100 år innan Breath of the Wild, det vill säga hur kriget gick då. Så det kommer vara mycket story och det kommer bli riktigt nice. Jag tror att den här videon kommer bli ganska lång. Jag vet inte hur lång demo det är, men jag tror att den här videon kommer förmodligen bli ganska lång, för att de här striderna brukar vara ganska maffiga. Men det blir råkul verkligen. Jag har sett fram emot det här så länge, att äntligen få veta någonting mer känns jättekul. Hoppas ni är taggade. Skriv i kommentarer om ni är taggade, för det här kommer bli bananas. Och om ni testat det kan också skriva i kommentarerna, så vet jag. För det här liksom, Hyrule Warriors-stilen är ganska grötig. Det kan vara ganska köttigt, det är mycket gubbar och såna grejer. Men det här, den uppiffade versionen nu, för det är samma stil då som i Breath of the Wild, så det kommer vara väldigt snyggt och nice-igt. Det jag blir osäker på, för jag tror att det är före eller efter Ganon tör alla Guardians då, för jag, eller kanske det han gjorde och så blev striden. Jag är lite osäker. Jag har som för mig att det var så han vann, liksom. Så det blir intressant, för det där var ju liksom senare. Jag vet ingenting egentligen! För det här måste ju vara... Ja, är det starten alltså? Men det är ju såhär 100 år tidigare innan Breath of the Wild, så det kommer vara mycket grejer som kommer vara riktigt nice alltså. Age of Calamity. Så taggad jag är! All right. Alla episka krafter som de har, framförallt Zelda, hon är alltid, hon är så nice, hon är så cool. Vad är det för liten bro? Är det en liten guardian alltså? En little guardian? No way. En liten tuta. En vissla. Det där är min nya bro. Lill kompis. Okej, skydda allihop. What? Hej, det här var en liten cooling. Vad är dealen här då? Oops. Åh nej. Hoppa kompis. Jaha, så det här. Ja, okej, så det där var i framtiden. Nu hoppar kanske tillbaka till tiden. Det är kanske det som är grejen då. Ja, det kanske är, för det där kanske var slutet av kriget liksom. En historia om krigare och beskyddare som reser tillbaka genom tiden. Och det stora Calamity som de mötte. Okej, så det var en tidsresenär. Men det där måste ju varit... Och nu kommer jag få höra det i chatten, antar jag. Alltså det där var ju slutet av striden precis innan Zelda liksom dra in någon där. Sen så är det 100 år senare och så. Men jag gissar ju bara. Nu teorierna. Men det här spelet ska göra är att berätta jättemycket av den här storyn. Alltså allt det här som vi inte vet. Och det är det som kommer bli nice. Det kommer bli så nice. Så nu är det ju uppenbarligen innan, när det är lite fresh. Lite nice. Men undrar hur det... Alltså så här... det börjar med... Där är Linkan. Det måste vara Linkan. Det är så bra bara. Undrar vem som är special. Han som har specialkläder och ingen hatt. King Rohan. Listen well, soldiers of Hyrule. In our long history, we have scarcely faced a threat of this magnitude. Alright. The years have passed quickly since Calamity Ganon's revival was prophesied. Yes, we have unearthed the divine beasts and filled volumes with our knowledge of ancient relics.
All right. But a barricade of books will not protect us. Nej, inte så. Massa muskler. Even now the enemy is clawing for our throat. For Hyrule Castle itself. We must exterminate the monsters roaming Hyrule Field. Thus we'll begin our renewed effort to stop the calamity. Ja. För Hyrule. Here now. Go for. Jag är råinne där. And be brave for your kingdom. Ja! Kom igen. Kung Rohan! Jag är råtaggad. Länkan. Lank. Lonkan. Oh god. Alright, yes. Så det är kanske en liknande, visst säga, det är förmodligen ganska liknande som i andra spel, men jag lägger igenom det. Ja, lätt attack. Strong attack. Ja! Shieldsupning också, jag gillar det. Use strong attack after a series of regular attacks. Ooh. Ha, ha, ha. Yes. Unique action. Sätta är den. Wow, lite svår styrning, men det är okej. Okay. Bang, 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 bang. Yes. The Link's unique just nu är en pilbåge. Det här är för övrigt det som är stor del av spel. Man köttar igen stora grupper, liksom, att det är liksom själva idén. Och så ska man försöka liksom hålla på och vara smart i de här områdena. Redan 100 KOs. Awesome. Special attack, ja, okej. Okay. Ska man inte spara på dem när det är en stor grupp, typ? Det här är ingen stor grupp, det är bara en liten grabbgrupp. Nej, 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 nej. Okej, okay, men då får vi hitåt. Let's go, gamers! Jag tror vi kan bara lämna det här, för det handlar mycket om det här om att ta över områden. Typ camps och liknande, så jag vet inte om det kommer vara... Det, eller, absolut, det kommer förmodligen vara samma sak, men... Vad är det här? Oh, oh! Åh, stäng portarna! Låt dem inte komma tillbaka! Eller sticka därifrån. Du får inte fly. Right. Vi har dem nu! Kör! Alright. Åh! Nice. Det jag ändå gillar med Bokoblin är att de visar så mycket känslor ändå. De är så bara... Okej. Hopp, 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 hopp. Okej, vi gör så här. Vi gör min special nu. Let's go! Ooh! Ja, special! Yeah! Jag levelade upp det också, man ser levelmätaren där, jag såg inte först. Locked on to powerful, okej, okay, jag trycker på Z här. Yes! Ah, oh god, oh god, oh god, oh Fury Rush! Awesome! Klart det är det. Whoop, hopp, ow. Ow, healing item, och B. Right, jag fick inte heal det, det känns bra. Ow. Ow, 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 ow. Hit, huh! Mobil, let's go! Yeah! Oh god. Ah! Okej, okay. Han är nere nästan, nästan nere. Jag levelade upp, nej just nästan, jag trodde jag fick bara fullt liv. Ta ner, ta ner, ta ner, ta ner, yes! Woo! Alright, vi tog han. Oh, en kista. Öppna. Okej, okay, jag fick massa vapen och grejer. För grejen är det här spelet, det som har varit i Harold Warriors på det andra Harold Warriors, det var mycket det här att man skulle hitta olika vapen och grejer. Och det är frågan var hur mycket de kommer göra att man kan förstöra de här grejerna. Det kan jag. Vad det gav mig vet jag tusan, men... för det handlar om en massa olika items och grejer, men då kan man som byta dem innan striderna. Och välja olika items som är bra för olika områden. För det jag försöker göra nu, det är att jag försöker ta över det här campet då. Man ser där ovanför mig så ser jag inte en mätare som säger, nu är det här området, när det kommer långt ner. Då kommer det fram en ledare, tror jag. Nej, nu, okej, okay, det verkar bara, oh god, den kommer bara fram efter ett tag, liksom, okej. Okay. Oh, jag tror jag kan göra min special, den kan jag inte göra. Dodge the last moment and then press E, okej? Okay. Kör din grej. Okej, okay. Okej. Okay. Hör det? Hopp! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ha! Ja, ja, nej! Ah! Au! Hör det? Hör du grabben? Jag är inte rädd för dig, grabben. Gör din grej, gör din grej. Nej. Gör din grej. Hopp. Nej. Det där vet jag ingenting om. Okej, okay, grabben, gör din grej. Gör din grej. Gör ingen grej, gör ingen grej, gör ingen grej. Men kom igen. Ha, det var feglir. Oh god. Au. Aj. Men snälla rara, det här går ingen bra. Jag lär mig fortfarande. Vi får skylla på det. Okej, okay, gör ingen grej. Oh god. Så. Där, weak spot. Yeah. Oh snap.
Hoppas det blir bättre med det här att man kan att det samlas upp items på långt avstånd i det här. Ja, det verkar vara som en små grej, kanske inte kistor och sånt där, men... Soldier's Broadsword. Åh, jag kan bli så in i det här spelet, kan jag säga. Det här är ett sånt där spel som man kan spela. Man kan spela det kopiösa mängder timmar också, så att man är lite... Keppa i träden! Awesome, försök! Epic Buddha! Yes! Vi kan samla saker, vad nice! Vi måste göra lite mer. Jag tror att vi är förmodligen lite svängrum i det här. Ska jag tro att man får lite extra. Nu ni! Ah! Chatta! Danish! Oh, Jesus, vi tog ner typ allting på en gång där. Wow! Okej. Och så ner bossen här. Stor bakom blin. Let's go gamers! Let's go gamers! Hopp! Åh, jag tror jag fick knapp! Det gick det också. Kom igen, let's go! Let's go gamers! Let's go gamers! Ah, jag blir med det! Ja! Yeah! Captured, awesome! Får vi nå kister? Yes, kister! Kister! Tree branch, awesome! Nej, fel håll! Hit och kör vi! Onk! Alright, för det som mer grejer vi tar över på kartan, så mer kommer det spåna. Och ibland har man massa uppdrag med sig som bygger på sådana saker. Jag vet inte, det är som svårt att säga, det är så spännande spel. Se vad som händer. Oh. Nande? Åh, det var lilla bro! Finns resten här kompisen? Hallå, hallå! Oh god. Åh, nej. Oh, är Impa! Impa! Yay! Kolla på henne innan hon blir gammal. Det är hon som gamla tanten i Kakariko Village i Breath of the Wild. Det här är 100 år tidigare alltså. Innan hon blir gammal. Ooh! För att vara nära hjälten. Awesome! Link är hjälten och det är så nice. Så coolt att det är så mycket voice acting också. Det är awesome. Oh god. Kommer det ett torn här? Okej. Nice. All right. Why not? A tower? Lite torn. Ah. Är det för att jag är en liten bro? Det är ingen rött öga på den där, så det här är en kompis. Det hoppas han vet det. Åh. Alltså det är så nice med lite bistra för att prata, det är awesome. Åh, vi måste ju ta hand om den här enemies först, okej, vi tar hand om enemies först. Let's go gamers. Tack för din hjälp, nu kör jag. Okej, hon vill ju chatta. Vi chattar. Jag är inte rädd. Och gissas vilka fiender, jag är lite rädd. Ah, jag tar ner allihopa. Jag är inte rädd. Stopp, sa jag. Shutta. Remote bombs. Hej. Yes, queen. Yes. Slay. Awesome. Det där var raw nice. Hörrni, mina bomber. Bomber och granater. Varsågod. Oh, crown. Ja, okej, den också. All right. Ooh. En specialkista. Fick blint. Ah, okej. Okay. All right. Så plus A. Wow! Paraglider! Wow! Okay, det händer grejer nu, jag har inte lärt mig än, men det är okej. Okay. Det är ett camp till här, det ser ut som ett camp till, så vi kör till camp. Nu har jag min special, jag tror jag sparar den tills man tar en le... Åh, oh, du, där, kolla nu. Bombastic, det är jag som är mustaschig danne. Oh, snap! Ha! Är du som är ledaren? Du är inte ledaren, tror jag. Vem är ledaren? Ha! Det är så himla köttigt där, verkligen. Var är det? Ooh, remote bombs. Defensiva gubbar. Ah! För att släppa deras guard, alltså. Okej, kan du göra din special? Okej, jag kan inte göra det just nu. Nu kan jag göra det däremot. Yes! Jag gillar mig själv också, kanske, men... Ooh! Det var ju rå nice. Ha! Got him. Skatter?
Jag som älskar skatter. Ah, fick massvis med mat. Jag ser på kartan jag ska ner här, så vi chansar att vi bara kan gå hit då. Den här vill jag ta också. Bonk! Och så tar vi den här och så bonk! Bonk så här. För de stora gubbarna i... Åh, oh, blåa. Nu tål ni med. Ah! God jul! Det är till er! Och bomba där borta! Spräng karamell! Ah! Kom igen! Nu är det så kaos här verkligen. Det är galet. Det är awesome. Ta saker! Ta saker! Vi weedot. Let's go, gamers! Det här var råkul. Ah! Nej, au. Stopp! Stopp och belägg! De här, de blåa... Alltså, bokobliner har ju olika färger då. Så att de som är nya spelare vet kanske inte om det, men de har ju olika styrkor. Egentligen alla fiender har olika färger. Och baserat på hur starkt de är. Och blå är då nivå 2 av bokobliner. Röd är den svagaste. Och sen när det kommer fler sen, då förklarar jag det så. Det blir bra. Men det är nice. Chat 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 chat. Det jag hoppas på också sen, när man är klar med det här, man får se menysystemet i det här. För att i det andra spelet, ettan så att säga, om man säger så. Så har de ju hur mycket sidequests som helst. Alltså det är helt sjukt mycket sidequests. Och det tycker jag är jättekul. För det är mycket grejer som var då för story. Alltså på andra sorters story, vilket jag tycker känns råkul verkligen. Bomber och granater! Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Snabbdan är framme. Kör, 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 kör. Ah, hör du? Okej, okay. On charging enemies. Ah, han pajade, han sprang in i den. Ah, det var ju rå nice. Kolla vi grejer om man ska lära sig här. Det är kul. Kul att lära sig grejer. Kul att lära sig grejer. Ta lite saker, yeah. All right, känns bra, känns bra. All right, nu får vi springa upp. Det finns små saker att se på kartan. Ooh, fire wish robe has appeared. Because, please let me handle it. Okej. Okay. Change character. Ooh! Impa! Nu kör vi! Z-R absorbs in symbol. Okej. Okay. Så hon är lite mage här då. Wow. Absorb symbols. What? Z-R och bomber. Åh, så hon har andra grejer med de bomberna. Oh god! Okej, okay, hur var det man healade? Jag har ingen mat, tror jag. Det känns ingen bra. Okej. Okay. Oh god, oh god, oh god, oh god. Okej, okay, okej. Okay. Absorb symbols. Oh god, vänta till. Kör! Oh. Jag har ingen liv kvar, men jag är helt rädd. Yes! Absorb symbols. Kom igen, kör, kör, kör. Kör, kör, kör. Oh god. Åh, oh, vad bra. Okej. Fire rod. Wait, what? Z-L-O-Y. Vänta, what? Oh, okej. Okay. what? Okej, okay, jag måste verkligen... Kan jag inte... Jag har lite mat där. Bra. Åh, oh, vad skönt. Okej, okay, nu blir jag tillbaka hit. Trubbel! Kan jag också göra den andra nu? Får jag också göra fire rod? Det kan jag. Oh, snap, okej. Okay. Lycka till. Ah, oh, den pajar efter några användningar, säger jag. Kan ni göra det igen? Jag bryr mig inte. Let's go, gamers. Där har vi den. Awesome. Det var lite kul. Det är som ett extra item bara. Alright, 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 alright. Ska inte klaga alls. Okej, okay, jag tror... Okej. Kör in här. Kör här. För om man får upp här, det är... Undrar man kan skicka iväg gubbar, det hade jag velat göra. För det kan man göra i originalet. Kan man göra det här kanske? Order. Ja. Vi ordrar dig att gå dit. Kommer du gå dit nu? Okej, okay. Vi kör. Let's go, gamers! Oj, oh, Korok! Jag hittade den! Yeah! Okej. Okay. Get a bunch of them and something nice will happen. All right. Okej, okay, okej. Okay. Nice. Capture outpost. Ja, men det löser vi. Ah! Nej, jag vill ha bomber. Vart är mina bomber? Au, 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 au! Bomber redan för det. Bomber borta! Yes! Yes! Ha! Vi sprängde hela huset! Awesome! Yes! Oh, den kista.
Yeah. Yes. Jag känner trubbel. Jag känner lite trubbel. Det är lite olika outposts här. Jag ser att Impa går in upp där jag sa till henne att gå till i alla fall med den där blippen. Men jag misstänker att det kanske är Link som ska gå dit. Eller att jag är där som spelare. Hur som helst så chatta jag. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd för att chatta lite grann. Och sen är det jättemycket hemligheter på varenda banan. Där det är mycket så här, man kan gå till, måste köra tillbaka mycket och hämta bara för en grej ibland. Vilket är lite annoying, men det är också den typiska spelstrukturen i det här liksom. Gab, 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 let's go! Hopp, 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 hopp. Och hopp. Okej, okay, okej, okay. Jag hoppar snabbt som tusen igen här. Hopp. Åh, oh, du kör din grej, all right. Varsågod. Got them, got them, got them! Hej, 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 vill du slåss, vill du slåss, vill du slåss? Va, vill du slåss? Kan inte göra det än, kan inte göra det än. Nu kan jag göra det. God jul! God jul så här, god jul så här, god jul så här. Åh, oh, du klarar det. Okej, okay, du klarar dig i tid alltså. All right. Nej, jag har inte min grej där. Jag kan inte göra det just nu. Hopp. Där har vi den. Got him! Åh, oh, det här är nice. Jag är på gott humör med lite nytt Zelda. Allt är bra med Zelda. All right, tog den basen. Awesome. Det där räknas ju som outpost, okej. Okay. Eller så är det outposten där som hon har, är i och för sig. Men det är lugnt. Jag skickade dit henne för att hon ska stå och hålla ordningen. För det vanligtvis måste man gå fram och tillbaka mycket och hålla efter vart alla är. Så då byter jag fast mellan gubbarna. För att man ska kunna ha koll på det liksom. Vilket är lite drygt. Men samtidigt så, det är som det är kul att man kan... Oh, Lissafold. Lissafolds! Vanliga Lissa och Lissafolds. Hej, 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 sa jag. Hej, hej, sa jag. God jul. God jul, sa jag. Upp. Oh, finns så mycket gubbar. Oh, god. Upp. Oh, kan frysa dem då, all right. Ja. Yes. Ah, vi hjälps till här. Det här det händer. Kompisar, hjälp till. Hjälp till. Och sen, vart är en boss? Ingen boss här? Ingen boss än? Måste spåna snart. Kom igen. Hittar inga gubbar kvar nästan. Så, okej. Okay. Kör här. Dik, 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 dik. Gör så här. Bonk. Ja, yes! Frys dem. Frys allihopa. Fantastiskt. Där är vi dig. Whoop! Jag blev lite rädd faktiskt. Yes! Yes, yes, yes! All right, snyggt. Bra. Vi Soldier's Broadsword, Hylian Shroom. Jag kan misstänka att du kan göra mycket så här mat i det här spelet som exakt... Där ser jag, det sitter och hänger. Det känns som en typisk grej jag ska lägga till där till skillnad från förra spelet. Då var det mer att man höll på att mata en fairy som man skulle göra bättre och bättre och såna grejer. Eller massa fairies. Så det var så här side-grejer. Det kommer kul. 1000 KOs! Oh my god! Impa jag här nu! Yes! Chatta lite grann då! Hej, hej! Varsågod! Varsågod, så här. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd. Jag är inte rädd alls. Oh, på de här. Kan det vara några grejer? Kan det vara några grejer? Lite grejer. Jesus för dem. Det är så chattigt verkligen ibland där, men det är nice. Så, bra. För det jag märkt faktiskt när sen de släppte trailern på det här ska komma, då började jag köra ettan ganska mycket under en period. Och då blev jag in i det, för först tyckte jag inte att det var så himla intressant, för jag tyckte det var lite för grötigt liksom, om man säger så. Men sen så blev jag jätteinne i det. Oh god, okej, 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 chatta. Oh god, okej, okay, okej. Okay. Okay. Aha, ska jag en sån? Okej, okay, jag fattar. Det är då man, den är charger. I get it. Jag var för långsam. All right, kom upp mig, kom upp mig, kom upp mig. Kom upp mig, sa jag. Hopp. Yes! Där har vi den. Let's go! Weak spot! Yeah! Woo! Yes! Kolla vad grej vi fick. Har vi vunnit nu ännu mer? Förmodligen mer. Ja, det här är riktigt dåligt. Alla moblinsar kommer fram från ingenstans. Oh god, där nere. Sen en Wizard också. Okej. Okay. Kan vi göra så här nu då? Om jag gör då order... Och se till det jag följer med. Gå mot den där. Och jag går hit också. Let's go! Ja, det vill jag alltså levela upp henne. Men jag vet inte om man... hon borde ju få XP liksom rent...
att köra, men jag tror de får XP själv liksom. Jag tänker att Give Orders, det jag har gjort. Jag har gjort det. Aj. Vänta, i och för sig, du skulle kunna, ja men jag förstår. Den biten, on Alice screen can press Give Orders character. Ja men det är jag med på. Det är jag med på. Nej men du kan spring ditåt tror jag. Du kan, nej men vet du vad? Du går dit och Linkan, du springer dit och så kör jag som impa och så tar jag Wishroben. Det blir bra. Nej, ingen fail. I won't fail. Nej, bra. Stå här. Håll ordningen. Det är bra, det är bra, det är bra. Oh god. Oh god, jag ser det. Jag ser det. Oh, let's go. Absorb symbols. Jag vet inte vad det innebär. Absorb symbols. Ah! Oh god. Oh, det är bomber på den. Bomber på den. Okej, okay, jag fattar det. Jag fattar inte det först, jag fattar det först. Oh god. Oh god. Oh god. God, nu kör. Kötta lite grann. Impa. Yes. God, oh god, oh god. Ooh, spring. Yeah, weak spot. Yes. Oh yeah. Worthy adversary, sure. Nej. Jag måste ta lite grejer här när jag ändå kan. På ett XP till henne, tänker jag. Det skulle vara nice om hon kunde bli level 2. Ja, men vad gör den där symbolen? Jag fattar inte riktigt. Vi tar den här och så tar vi spränger dem. Ah. Chatta. Det är lite, det är en bit kvar på XP här tror jag, men det är, får köra på. Oh god, hej. Oh god. Au. Okej, okay, det här var ju rättvist. Vi gör så här. Oh god. Nej, jag tyckte det var fel! Ah! Au. Där. Okej. Okej, så tar vi lite mat. Snyggt. Ooh. De brinner, känns bra. Kör. Yeah! Badabadoo! Ooh, nej. Stopp mer. Ingen sånt. Det är så två man gör. Okej, bra. Det är med. Ska du göra en grej. Gör en grej så här. Au, inte så. Jag är inte redo. Spring mot mig. Okej. Den. Stopp. Och okay. Let's go! Au. Okej. Okay. Det är jobbigt att två stycken här. Det känns lite tungt. Nej. Oh my god! Okej, den kör vi så. Perfekt, då kör vi så. Ja, så ja. Och sen tar vi lite mat, så, snyggt. Ooh, så bra. Weak spot, let's go. En är bort! Nej, det var inte impulsen där upp. Okej, okay, då byter vi den här. Du kan göra din grej, så. Och så sen kör vi impa. Okej, okay, bra. Kör med den. Kasta gubbe! Bra. Okej. Okej, snyggt. Han har ingen vapen nu i alla fall den här. Känns bra. Oh god. Okej. Nu händer combo alltså. Jag måste fatta hennes symboler liksom. Det är mycket att hålla kolla på. Mycket att kolla på. Yes. Kör den boy. Åh nej. Ah! Nej. Yes! Weak spawn. Där ja. Kolla. Så nice. Var det hela? Vi klarade det. Awesome. Yeah, all right. Det var lite köttigt, men. Det var ju råspännande. Ja, den unge krigaren var verkligen bra. Kanske... Ja, han måste få någon sorts belöning på det här. Battle of Hyrule Field victory. Yeah, all right. Nice. Total. Alltså XP, du får inga så här bonus XP grejer så, men. Clear time 18 minuter. KO's 1000. Wow. De fick lite XP bonus. Ja, det gillar jag. Okej, så weapons obtained. Oh, Jesus. Okej, så den där den har 17 damage. Och den har plus attack speed. Den här har 10 damage, men furious damage plus. Och pinnen 6 damage. Ingen bonus. Känns bra. Den där var bra.
Och hon fick 2 stycken vapen. Den där har... Ja, det är Furry Rush Damage Plus. Aha, all right. Oh, Jesus, vad grejer. Oh my lord, vad saker. Vad är det här? Moblin Trophy. Okej, okay. Och massa Lissafold Trophies. 986 stycken Bokoblin Trophies. Jajamän. Känns bra. Du får en trofé per gubbe, alltså. Wow, du har mycket Bokoblin Trophies i slutet av det här spelet. Inexplicable guardian. Ah, vad konstigt. And a mysterious tower. Ah, ska jag klättra upp i det kanske? I hate to say it, but we have little hope of figuring this out on our own. Ja, absolut. Men Link kan göra det. Och vi kan göra det med Link. Awesome. Hey, bra där. What are you? Nej, men kompis, nej. Varför nu? No, stop right there. Åh. Det är spännande. Den kommer alltså från framtiden för att rädda oss. Rädda världen. Seldur. Each of you has served your kingdom admirably. Ja, kungen. Det är lugnt. Rohan. Oh my god. You made it. I'm glad you're safe, Impa. Buga för tusan. Ja, det är bra. Det är bra, Link. I've received the Sheikah slate from Pora. Ah, ingen sån. Ingen sån. What is that? Your Highness. Ja, ah, det kunde varit farligt nämligen så. Ah, den reagerar på den. Wow. Inte på Link då. Ja, ah, för Link höll upp med handen där kanske. The little guardian's purpose. This anomalous visitor had traveled from a future of ruin. A time in the midst of the calamity. To save. Men den biten har vi förstått, men har de fått veta det nu också eller? Eller hur förstår de det? Impa proposed recruiting. Kan jag förklara? Okej. Okay, renowned researchers of ancient technology. Tura Robby. Nice. Investigate the mysterious tower that had appeared on Hyrule Field. King Rome of Hyrule gave his assent. Rohan. För Pura och Robby, det är de som har laboratorierna i Breath of the Wild då. I nordöstra är Robby. Nordöstra på kartan och Pura är i, vad heter den staden det? Vallå, vad heter det då på städerna? Uppe på kullen! Oh my god! De är så korta. De blir gamla och korta. Men de här, nu lär de ju vara unga och friska. Mysterious Tower alltså, all right. Får vi klättra upp och stinga den. Ring. In order for Link, the Hylian Knight, you must guard... Vänta, an order for Link. You must guard the mysterious tower that has appeared. I am told it may be important. Okej, okay, så. Vi fick en order. Link fick en order. Skydda det här tornet, för det kan vara viktigt. As for this time hopping guardian, is it truly deserving of a trust? You must discern this beyond any doubt. With the aid of the researchers. Okej, kan vi verkligen lita på den här lilla guardianen? Kan vi man vet ju aldrig om den kanske är ond, vem vet. Men vi måste hjälpa researchers, right? May the goddess Hylia watch over you always. Rohan Bohomerus Hyrule. Må gudinnan vaka över dig. All right. Coola bananer, så klättrar upp här i det här höga tornet och hänger min guardian och bara, ja, vad ska jag göra? Link, the silent knight. A skilled swordsman serving the royal family of Hyrule. Born to a line of imperial guards, he is renowned of his fighting skills and courage. En skicklig svärdskämpe som arbetar för kungafamiljen i Hyrule. Han är född i en linje av andra imperial av vakter. Och han är känd för att vara riktigt bra skillad och vilket mod. Impa, the royal advisor, a loyal friend, the advisor of Hyrule's royal family and a renowned member of the Sheikah tribe. She is dedicated to her work and known of being steadfast and diligent. She can be distracted at times. Ja, så oj oj oj. Nej, men Impa.
Ja, men rådgivaren till Hyrule's kungafamilj och medlem i Sheikah-triben. Hon dedikerar sitt jobb och är väldigt bra på det. Men hon kan ibland vara lite klumpig. Inte klumpig, men distraherad. Oh, snap! The map of Hyrule. Använd Sheikah-slaten för att välja en destination. Tackla problem som finns över här Hyrule och levela upp dina karaktärer. What? Får jag göra så här mycket demot till och med? Hyrule Sword Fighting Academy. A great swordman starts to... Okej, så här kan jag gå in i klassrum och typ assistera folk här. För jag kommer in med material för att göra de här grejerna. Okej. Okay. Den här gubben, vill jag ska göra den? Learn to cook. Okej. Och här uppe har vi Lights of Home. Reward input. Okay. Materials needed. Okej, så man har lite grejer att göra ändå. What? Det här är ju bananas. Jag ska kolla. Är det här en grej? Är det ett helt... Ja, är det supplies? Absolut. Varsågod. Får jag någonting då, eller? Ja, det fick elden att gå igång. Laga lite mat. Learn to cook. Earn recipes as the steam meat. Ah! Okej. Okay. Så jag kan göra steam meat nu. Åh! Oh, Central Hyrule. The contribution to Hyrule. Jag gör quest i regionen för att ge tillbaka i samhället här. Arbeta tillsammans med folket för att göra så att kungadömet blir starkare och slåss mot Calamity. Ah. Wow. Och det kan jag inte göra nu för jag har inte de grejerna. Men den där kan jag göra då. Supply. Okej, okay, så det är väl de grejerna. Bling bong. Ah. One-handed weapon bonus combo. Ah, okej. Okay. För i ettan var man tvungen att köpa såna här grejer för uppgraderingar. Så nu kan jag göra en längre kombo med regular attack. Det är ganska, som ni ser, det är ganska enkelt. Man tycker Y, X eller Y eller Y, X och sen så Y, Y, X, Y, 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 X. Ja, ni förstår. Det är ganska simpelt på det sättet. All right. Det var ju bananas. Gör jag det också? Nej, det kan jag inte göra. Vad ska de ha för någonting? Lissafos trophy. Ah, all right. Hörrni, vad är det här? Supply, ja, absolut. För det här är Rito Village, som var så. Yeah. Ooh, Impa fick ett till hjärta. All right. Ja, ah, det är inte fyr skam. Hey, jag måste bara pröva lite grann här och se vad som händer. För här har vi en Lissafos tail kvar. Ah, okej, okay, så skulle Impa få en kombo-grej på det. Men det här är ju riktigt spännande. Hörrni, vi gör så här. Jag kan säkert göra en bana till i det här demot. Då tänker jag att då gör jag det här, tänker jag. Kan jag kolla menyn också? Jag ska bara kika allies. Nej, okej. Okay. Ska se om jag kan gå tillbaka här eller hur det fungerar. System minus, okej. Okay. Spara kan jag göra, definitivt. Yeah, awesome. Men har de... Jag vill veta om det finns så här stora menyer eller någonting. Eller typ Tyler screen. Kommer det vara en annan grej ändå? Vi kollar bara. Jag vill bara kika hur det ser ut. Ja, okej, det verkar vara som att det här sen ska det vara som händer där. Jag vet inte, tusan. Jag ser i alla fall fram emot att köra mer av det här. Jag kommer definitivt köra mer av demot här på kanalen. Vill ni se mycket av det här mera spelet får ni skriva ner i kommentarerna så vet jag det. Annars kommer jag förmodligen streama det här en del för jag är råtaggad på det här. Jag vill veta mer i storyn, jag vill veta mer vad som händer. Och jag kommer, till skillnad från i Hyrule Warriors 1, där jag klippte hoppa emellan lite grann. För jag var såhär, ja, det är inte så himla intressant. Det är mycket tjat och det är mycket så här upprepningar och bla bla bla. Men det här känns spännande. Det här känns jättespännande. Skriv vad ni tycker i kommentarerna så vet jag det. Och så hörs vi i nästa avsnitt. Eller ett annat avsnitt. En annan serie. Vad vet jag. Det blir bäst. Ha det bra hörni. Hej då. Hej.